nummer 7 och det heter medlemskap i kommunalförbundet Tolkförmedling Väst. Och där var det. En sammanfattning utav ärendet lyder som följer. Kommunalförbundet Tolkförmedling Väst har varit i drift sedan den 1 april 2013. Uppdraget är att förmedla språktolk och översättningstjänster till medlemmarna i förbundet. Idag har förbundet 28 medlemmar. De kommuner som finns inom Västra Götalands län kan ansöka om medlemskap i förbundet. Upphandlingsansvarig, alltså i kommunen då, har undersökt möjligheten att ansöka om medlemskap i förbundet för att få tillgång till de tolkar som förmedlas till medlemmarna. Kompetensen hos tolkar och leveranssäkerheten på beställda och förmedlade uppdrag är mycket hög. Enligt beslut i förbundets direktion den 29 september har en tidsbestämd ansökningsperiod öppnats från den 2 oktober 2017 till den 26 februari 2018. Ansökan om medlemskap ska vara i form av ett beslut från fullmäktige och vara tolkförmedlingen bäst till handen senast den 26 februari 2018. Vårgårda kommun ansöker om medlemskap i förbundet för att få tillgång till förbundets förmedling av språktolk och översättningstjänster. Behovet av språktolk och översättningstjänster kan därmed tillgodoses med hög kvalitet och leveranssäkerhet. Och inträde i förbundet kan ske tidigast den 1 januari 2019. Och kommunstyrelsen föreslås då besluta att vi ansöker om att inlämna en ansökan om medlemskap i kommunförbundet Tolkförmedling Väst. Och det är då också kommunstyrelsens förslag till fullmäktige att fullmäktige godkänner att ansöka inlämnat av medlemskap i kommunalförbundet Tolkförmedling Väst. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Ja. Svaret är ja. Ordet är fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Ja, herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Tolkar är ett typiskt exempel på verksamheter där Borgårda kommun är en väldigt, väldigt liten kommun. Att ha god tillgång till kunnig tolkhjälp kan vara ovärderligt i vissa sammanhang. Och vi utnyttjade det här kommunalförbundets tjänster ända fram till 2015, då helt plötsligt efterfrågan på tolkar ökade kraftigt av någon anledning, och ni får klura ut själva. Och då fick vi upphandla den här tjänsten. Inte riktigt lika, jag ska inte påstå att de är sämre på något sätt, men inte samma riktigt enkla tillgång till rätt kompetens. Ett kommunalförbund fungerar ju så att det är många kommuner som tillsammans kan då kanske anställa en person, och vi betalar i princip en självkostnadsavgift för den del av tjänst som vi utnyttjar. Och det här är ju ett väldigt bra sätt för en mindre kommun att kunna tillsammans med andra, precis som vi jobbar ihop med Herrljunga i vissa områden, precis som vi jobbar ihop med Alingsås när det gäller räddningstjänst, att kunna få en högre kompetens men ändå hålla ett självkostnadspris. Så därför rekommenderar jag att vi ska gå in i det här, att det blir 1 januari 2019 har med de upphandlingar att göra som vi sitter i nu då, bland annat, och sen tar det lite tid att få komma med. Men jag tror på att vi kanske får en högre kvalitet i det, och jag tycker det här är ett bra sätt att jobba. Jag uppskattar att vi har en liten kommun, men låt oss då använda också samarbete mellan kommuner för att uppnå högre kvalitet på områden där det egentligen bara är kompetens som räknat, men inte riktigt bara i närheten som vi kan få med en liten kommun. Tack. Ditt sätt att uttrycka det innebär, som jag tolkar, att du tillstyrker det. Du rekommenderar det, men det är ju precis samma sak. Någon mer som vill yttra sig? Ingen mer. Kan vi då anse att ärendet är färdigventilerat och är beredd att gå till beslut? Ja.
Och då har vi ett förslag till beslut och det är att vi går på kommunstyrelsens linje att ansluta oss till konsekvens och medlemskap. Kan vi göra så? Ja. Så att jag.